väldigt spännande. Väldigt spännande. Två där bort. Ja, det fram. Nej, vet du lilla Julia. Är vi i båten än? Nej. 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 Alltså, stor så han går inte i. Nu är det ni. Smaka bra. Smaka bra med brax. Kräftfiske. Mm. Repet hänger utanför alltihop nästan. Kast till land. Sitter bak nu. Jag kan stå här bredvid och titta på den. Flötes, jag tror det var... Och en bud som jävlar det. Jag har ut på linan och han var förslag. Bort längre och längre bort. Så, varsågoda. Tackar. Tackar! Wow! Eller ni går av brygga, för jag ballar inte hur mycket som helst. Ni får springa upp på. Backa. Woho! Ja. Mitt i älven utanför oss. Man ser ju som en stor. Den var liten. Släng igen nu då, Vila. Bra. Bred och grumpan. Ska vi dansa? Titta. Ja, visst. Nu kör vi. Här då. Pappa, var ska vi lägga den? Nej, känns tillbaks. Vad sa du? Här blir vi tillbaks, va? Ska vi kasta i den? Nej, vi tar. Nej. Kör här. Pappa, ska de som är här är väldigt bra. Ja, men det är inte bra. Nu vänder sig. Killen. Nej, den här tjejen. Den här. Den här kan du lägga i. Pappa, den här. Nej, inte på. Här då. Alltså, kolla den här stora här, Amiklon. Den så här. Ja, jag vet. Thank you.
ska ta för risborstarna. Nej. Nej. Titta. Ja, men får de här. Så ska jag läsa. Så. Yes. Klart grabben ska diska. Salt ska du ha? Jag har en liter va? 1,3. Jättemycket salt. Ja. Mm. Men hur kan det vara så mycket salt? Mm. Det är mycket vatten då. Mm. Det är farligt att äta salt. Ja, det är farligt att äta kräftor då. Jävlar. Ja, just det. Du får den här. Vänta. Vi är häxbrick. Ja, men går inte stå så ni. Ja, akta att det bränner bara. Var bra. Nu kokar det va? Ska vi ta halva satsen då? Hälften ut och hälften sen. Så tar vi bort det. Ta med det. Och så sätter du tillbaka en. Mumsi blumsi mumsi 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 mumsi. Sparka boll! Ja, det kan jag.